Burbsbud. Burbsbud. Indeed, Burbsbud. Där ser jag dig flyga iväg. Jep. Jag tror var tionde tappar jag, så är det typ en trope eller någonting sånt. Kanske det är en gissning på vad det är. Men... Mm. De replacerar i alla fall tappish. Du vet vad du ska leta efter. Stor tjock fågel med stor... Ja. Tropiogenators, de är ganska coola. Åh nej! Jag har en sån leksak, Victor. Jag måste visa dig på Snapchat. Kolla Victor. Här är min Tropiogenators leksak. Krak, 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 krak. Vet vad jag letar efter. Victor, jag hittade den förresten. Va? Ja, jag hittade den. Ja, var? Den är... Jag kan säga mina exakta kurs. Nu är det bara... 43-19. Mhm. Den är level 20. Oj! Är mitt ute i öknen. Oopsie! Jag råkar spotta slem på den. Okej, okay, den verkar inte reagera. Jag är inte mitt ute i öknen, nej det är jag inte. Jag är vid typ Wyvern Trenchen ganska nära öknen. Typ vid slutet på Wyvern Trenchen är jag vid den. Det bygger jag och sätter upp en trap och sånt, så jag bara tar och börjar sortera upp det i mitt inventory med trappen. Jag ska fan lägga till min GPS i mitt inventory dock igen, för du kommer säkert fråga snart. Exakta chords. Ja, igen. Ja, oh, nej. Vänta, jag har inte... Ah, fuck. Jag har inte material för trappen. Ah, ja, men du kan ändå... När du kommer hit så drar jag bara ner och samlar material. Men då måste du börja hålla koll på den. Ah, ditt enda mål nu är att hålla koll på den medan jag sätter upp mig själv för en trap. Japp. Yep. Så bara håll koll på den. Låt den inte springa ut i ditt synfält. Okej, okay, ska jag hoppa på? Nej, vänta. Jag ska bara se så att man kan... Alltså, du kan ju inte missa. Det är mig vi snackar om. Det är det, men du bör kunna träffa den. Ja, jävlar. Okej, vart är den då? Ja, den är ju där uppe i luften. Jag ser den inte riktigt. Jag ser den. Var? Den är längre upp åt det hållet. Ja, där jag ser den. Och jävlar vad högt upp den har flygit. Okej, nu måste jag bara få en aggro på mig. Mm, och det är lättare sagt än gjort. Jag är inte hundra på hur aggro är med de här. Jag vet inte om de aggro, om jag kan nära dem eller om jag måste typ faktiskt skada dem. Ja, jag tänkte inte hur det fungerar. Nej, jag tror jag måste skada fanskapet. Men hur mycket melee har din RG? Den har inte mycket. Nej, men de här har inte mycket HP heller. Jag har ingen long neck eller någonting, så jag kan inte riktigt skjuta den effektivt. Ja. Jag får väl ta och slå den då. Fuck, nu här då? Okej, okay. Sådär. Det är typ nu mitt internet bara kraschar. Ja, det gör det inte mycket, nu tycker jag det. Okej, jag har en... Helvete vad fort det flyger! Kommer den här falla igen? Åh, nej! Kommer den loss? Ja, men jag flyger ju av. Men... Men den är så jävla fucking snabb! Vart tog Tropion vägen? Ja, den flög ju fett vett åt helvete. Fett, vad fan är det för uttryck? Fett vett åt helvete. Jag vet. Jag får... Åh, så äntligen. Jag gör det, va? Så får vi se här om jag kan hitta... Om vi kan hitta Tropion eller om vi får hitta någon annan. Okej. Okay. Problemet nu är ju så här. Vi måste ju... Den får inte plocka upp mig. Nej, vilket den gjorde. Det får inte ske. Men hur gör vi för att den inte ska plocka upp mig? För det första, nu måste jag göra lite armor igen. Viktor, gör dig redo med Bolas. Ja, den är redo. Den är redo, okej, vad bra. Jag måste bara försöka få den att aggro på mig. Då skulle den skulle svänga. Jävla fucker. Kan inte bara... Komma lite närmare, hoppa av, okej. Kom. Kamsi, lilla tropiogarnart.
Om mitt aim hade varit bättre hade det ju varit bra. Där men så. Jag måste bara försöka få med mig den. Vilket håll kommer du ifrån? Hela vägen norrut. Norr? Japp. Jag kommer nog behöva sätta ett par pilar i den för att den ska helt och hållet börja komma efter mig. Ja, hoppas du är redo nu, Viktor. Nu kommer jag. Okej, han slutade aggro på mig. Så jag måste dra och skjuta en till pil. I hans nylle. Där, nu har jag träffat den igen. Nu kommer jag neråt. Och det gör den med. Så, Viktor. Ja, jag ställer mig på parasidan fort. Nej, du ska ju bola den med en vanlig bola. Jaha. Först. Okej, jag kommer den. Du måste träffa den, Viktor. Det är din uppgift. Viktor, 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 Viktor! Nej! Nej! Du skulle bara träffa den med en bola, Viktor. Vi kan ju försöka sätta upp. Men det kommer inte riktigt gå. Eller det kanske skulle gå. Vi kan ju försöka sätta upp en trap. Nu. Alltså en... Ja, alltså det hade varit lättare. Och så står någon och väntar. Ja, men någon måste ju springa igenom den då också. Jag har typ ingen vatten kvar. Ja, jag måste väl ta och skaffa lite mer... Sten. Oj, det där var ju lyckat. Mm, det var gott. Jag har öppnat den där. Okej. Så det jag kommer behöva nu är helt enkelt att jag kommer behöva... Men om jag står här... Jaha. Och sen springer du in med den. Och sen så stänger jag. Ja. Det funkar nog. Vi kan fortfarande skjuta kinbollar genom AD, kan vi? Mhm. Okej. Okay. Vi får väl försöka med det. Jag drar och börjar leta efter en till. Okej. Okay. Viktor! Var beredd nu! Vid porten! Ja, porten! Jajamän! Var är du, Torvik? Ett skepp kommer lastat med en... Aha, han slutar grå just. Fan och... Jag skjuter bara en pil på honom. Jag vill inte att han ska vara så nära mig dock när jag ska skjuta en pil på honom eftersom jag är rädd att han kan plocka upp mig bara liksom och bara bestämma sig för att game-enda mig. Nu är han efter mig nu, så. Okej, jag står redo vid porten. Kommer in på rätt vinkel men att jag får honom fortfarande att vaggra på mig och hinner liksom hoppa av och se till att nära. Kommer han, kommer. Han är nära, han är nära. Okej, okay, okej, okay, nej. Inte så nära. Nej. Jag sa han är nära, fick jag lite panik. Okej, okay, kom nu, kom. Spring in. Jag är på väg. Jag är inne. Okej, okay, han har mig! Han har mig! Ah! Yes! Vi har honom dock! You just got bamboozled! Vilken level var han? Nej, han var level 40. Ja, vänta lite. Jag ska försöka ställa upp den här bomben. Okay. Jag skjuter honom. Det är okej för dig. Nej, för jag vill inte mata. Nej, men jag kan mata honom samtidigt ändå. Det är lugnt. Nej, jag skjuter! Men du står han jättedåligt uppställd. Du kommer ju missa. Okej, okay, okay, så där. Är du redo att skjuta igenom gapet och träffa vad du än gör? Bra. Feed Rome it. Ja, det där. Det var en matning som krävdes. Och vi vet vad vi ska döpa honom till. Ja, nu vet jag. Burbspood. Tjena, Burbspood. Jävlar, några coola färger också. Ja. Burbspood. Burbspood. Victor, det är ditt ansvar om han dör. Ja, men säg hur jag fucking stannar!